Hej! I detta projektet så tänkte jag knyta ihop lite av de sakerna som vi har gått igenom i tidigare projekt, vilket är fysik med rigid body och instantiate när man skriver skript för att kunna skapa nya saker. Men vi ska också lägga till två nya saker, vilket är collision och möjligheten att skjuta iväg ett objekt med någonting som heter add force. Så för det här projektet så ska vi bygga en liten kanon som har möjligheten att skjuta och också träffa saker. Så vi börjar projektet. Jag har skapat projektet redan och jag har döpt projektet till kanonen. I kanonen så väljer jag att skapa ett nytt 3D-objekt, vilket är en cylinder. Det ska vara själva kanonen. Och jag kan döpa den här cylindern till kanonen. Och sen vill jag ändra skalan lite grann, så jag gör den lite tjockare och lite så här. Så detta här ska vara själva pipan. Om man hinner hålla inne control på tangentbordet när man roterar i en av axlarna så kan man snapprotera så här. Och jag tänkte att jag vill rotera min kanon 60 grader. Därefter ska jag bygga hjulen som kanonen står på. Så jag gör en kopia eller en klon. Och nu roterar jag däcken. Och jag håller inne control och sen roterar jag dem igen här 90 grader. Och sen med move-verktyget så flyttar jag ner dem. Så det här tänkte jag ska vara min kanon. Nu för att jag ska hålla koll på det här så väljer jag att skapa en parent som jag döper till kanonen. Sen döper jag det här objektet till hjulen. Och sen kan jag döpa det här objektet till pipan. Så detta är min kanon här. Och för att i det här projektet så ska vår kanon kunna skjuta ut kanonkulor. Så vi behöver skapa en kanonkula också. Det gör vi genom att ta 3D-objektsfär. Och sen flyttar vi upp den och tittar. Och den skalan stämmer relativt bra faktiskt. Yes. Vi döper sfären till kanonkula. Okej. Kanonkulan behöver vara en prefab för det är den vi ska instantiata, alltså spana. Så den behöver vi drag-droppa till assets. Därefter kan vi kasta den för vi ska ju skapa denna precis som vi gjorde med bilarna i förra projektet. Därefter behöver vi två stycken skript. Det ena skriptet döper vi till skjuta-skriptet. Och det andra skriptet, det är kanonkulan, att den ska kunna känna av kollision. Så vi skapar ett skript till som vi döper till kanonkula collision. Okej. Vi måste göra en liten sak till. Vi har skapat kanonen här, men vi behöver ha en instantiate-punkt eller en spanpunkt som ligger lite borta ifrån kanonen. För om vi instantiatar ett objekt med en rigid body inuti ett objekt som har en collider, då kommer det leda till en massa konstigheter. Så vi behöver faktiskt skapa ett nytt game-objekt som är empty och som vi döper till spawn point. Detta objektet behöver ligga under kanonen och framför pipan, så här någonstans. Det är härifrån vi kommer att skapa våra kanonkulor. Okej, efter vi har gjort detta så drag-droppar vi skriptet skjuta till kanonen
och dubbelklicka skriptet på skriptet för att börja skriva lite kod. Och om vi tittar på vår kod så måste vi börja med att skapa två stycken variabler. Den ena variabeln är skottet eller kulan. Och det andra är själva spawnpointen som vi precis skapade. Och den kan vi döpa till spawnpoint. Båda de här behöver vi skriva public framför, som vi gjorde med garaget också. För att när vi sparar så ska de dyka upp här i inspektorn till höger. Och nu så ska vi drag-droppa rätt game objects till de här variablerna som vi har skapat i skriptet. Vi börjar med att drag-droppa kulan till kulan. Och vi drag-droppa spawnpointen som vi skapade framför kanonen till spawnpoint. Okej, nu har de här två variablerna här inne sina värden. Vilket är de här game-objekten som vi har assignat till variablerna. Och nu kan vi börja med vår kod. Vi kommer att hålla på i update som är spelloopen. Och det vi vill göra är att vi vill skapa en if-sats här. Och denna if-satsen ska kolla om spelaren trycker på en tangent på tangentbordet. Och sättet man gör det är att man använder en klass som heter input. Inuti input finns det alla möjliga typer av input och den vi ska använda idag hittar vi om vi trycker punkt och sen skriver vi get key down. Och det den här funktionen get key down gör, det är att den tittar vilken tangent som är nedtryckt och där måste man ha två parenteser. Och emellan parenteserna måste man skriva vilken tangent det är man letar efter. Och vi letar efter keycode.space, vilket är den tangenten som vi ska skjuta med. Så det den här raden gör är att den tittar. Är det någon, har någon controller eller mus eller tangentbord tryckt på någon, i det här fallet tangent, och om den tangenten är space, då är den här if-satsen sant och då ska vi göra det som är här inne. Och för att titta nu så kan vi skriva debug.log och här kan vi skriva en text som till exempel boom. Om vi sparar den här koden och vi kör vårt projekt, då händer ingenting till att börja med. Men om vi trycker på spacebar så kan vi se att boom skrivs ut här nere. Och detta är ett bevis på att först när man trycker på rätt, den här tangenten vi letar efter, så händer detta som ska hända. Nu ska vi kombinera denna if-satsen med det vi gjorde i bilgarageuppgiftet. Alltså att vi instantiatade. Och det som vi ska instantiata, det är själva kulan på positionen spawn point. Så vi ska säga instantiate kulan på spawn point. Och sen ska vi ha den här quaternion.identity. Och spawn point, det räcker inte att ta bara spawn point, utan vi måste ta spawn point och sedan dess position. Alltså dess transform position. Och då säger vi spawnpoint.transform.position. Och detta är ju för att den här behöver en position. Vektor 3, x, y, z. Och där får vi den rätta sådana genom de här tre kombinationerna här. Så detta säger här på spawnpointen. Okej. Om vi kör projektet nu så får vi detta. En kula här. Men kulan flyttar sig inte just nu. För att göra det så behöver vi på kanonkulan lägga på en rigid body som vi gjorde i bowlingspelet. Så om jag trycker på kanonkulan
Och jag går ner här och jag lägger till en rigid body. Och så spelar jag igen. Ser vi att den ramlar ner. Det vi vill göra nu, det här är inte svårt, men det tar lite tid att vänja sig vid. Det är att vi kommer skapa en ny kula. Den kulan kommer vi lägga i en variabel som vi sen kommer att applya kraft på. Så. Nu ser vi, här skapar vi en kula. Men den kulan skapas och sen har vi ingen... vi har ingen variabel som vi kan få tag i den här kulan på. Men om vi gör så här, att vi säger GameObject, nya kulan är lika med den här raden. Det som händer då är att när vi skapar den nya kulan så skapar vi också en variabel som gör att vi har tillgång i kod. Har vi tillgång till den här nya kulan. Och då kan vi på nästa rad komma åt den här nya kulan som skapades tidigare. Och vi kan hämta kulans rigid body med get component rigid body. Alltså då för kulan så går vi in och hämtar den här komponenten som heter rigid body. Och sedan för rigid bodies så kan vi med parenteser och sen punkt komma åt en funktion som finns för rigid bodies som heter add force. Och det add force gör, det är att add force applyar en kraft i en riktning som vi bestämmer. Och den riktningen, den har vi här. Och den add force kan ta emot en vektor 3, alltså en position. Och det vi vill skriva är new vektor 3, 0,0,0. Det här innebär att den inte kommer få någon kraft. Och om vi tittar här på kulan, eller på, vi kan ta på kanonen, så vill vi applya kraft i denna axeln. Och det kan vi göra genom att påverka X och Y samtidigt. Och X hittar vi först och sen kommer Y och sen kommer Z. Så vi vill kanske ha 200 i X och lite mindre i Y, till exempel 60. Så det händer mycket här, men vi skapar en ny kula med instantiate baserat på den kulan som vi skapade som en prefab. Och vi sparar den nya kulan i en variabel så att vi sedan kan använda oss av den här variabeln, komma åt den komponenten på det här gameobjekt som vi skapade innan, rigid bodyn, och applya en kraft på den när kulan skapades. Så om vi testar detta här nu. Och vi trycker på spacebar. Så ser vi att här blir en liten konstig effekt. Och det verkar som att vi skjuter kulan in mot kanonen. Så det här som är 200 här behöver vara minus 200 i det här fallet. Och här kan vi se att vi har en kanon som skjuter. Om vi vill öka kraften här så kan vi säga istället för 200... kanske 600 och istället för 60 kanske 120. Nu testar jag lite värden här och sparar och kör. Och här har vi en kanon som kan skjuta kulor. Och det finns lite problem med den här kanonen. Till exempel att man kan spamma hur många kulor som helst. Och att kulorna som vi skapar, de försvinner aldrig. Så de här kulorna ligger kvar och tar upp minne. Men vi bryr oss inte om det just nu. Okej, nu är vi nästan färdiga, men vi vill lägga på ett skript på kanonkulan också för att kanonkulan ska kunna träffa saker. Först behöver vi skapa en sak som kanonkulan kan träffa,
Så vi skapar ett nytt 3D-objekt som är en kub som vi flyttar framför kanonen. Och sen testar vi att köra och skjuta. Och så ser vi att mycket riktigt det här träffas. Och det vi vill ska hända här nu är att om en kanonkula träffar den här kuben, då ska kuben gå sönder eller försvinna. Så det vi gör på kuben, det är att vi tittar. Kuben har en box collider. Det är det som gör så att vi har kollision. Och den här skriptet som heter kanonkula collision lägger vi på boxen. Sen öppnar vi kanonkula collision. Och här inne finns det en funktion för alla saker som har colliders på sig som heter void on collision enter. Oj, den skrev klart hela åt mig. Den heter så här: private void on collision enter collision collision. Och det som händer är att om detta objektet som skriptet ligger på kolliderar med något annat objekt, då kommer det objektet som kolliderade ligga i den här variablen som heter collision. Och vi kan testa detta genom att säga debug.log och sen skriver vi ut collision.gameobject.name. Jag vet det är mycket där, men vi vill bara skriva ut och se att collision hände. Så om jag sparar nu och jag tittar här nere på min debug.log, så jag trycker play och jag skjuter. Där ser vi att där fick vi kanonkula klon, vilket innebär att kanonkulan har träffat kuben. Så vi testar igen här. Vi ser ingen utskrift här. Vi skjuter och när den träffade så ser vi en utskrift kanonkula klon. Yes. Och det vi vill göra, det är att om någonting träffar så ska vi säga att då ska vi destroya det här objektet. Och då finns det en inbyggd sak som heter, istället för debug.log, så vill vi säga destroy collision game object. Så vi sparar skriptet och sen kör vi igen. Och nu så märker vi att när kanonkulorna träffar kuben så destroyar kuben kanonkulorna. Det var inte riktigt det jag var efter, utan jag ville att kanonkulorna skulle destroya kuben. Så det vi gör nu är att vi faktiskt remover skriptet ifrån kuben och lägger skriptet på kanonkulan. Och så testar vi. Och så ser vi att när en kanonkula träffar kuben så går kuben sönder. För att vi destroyar det som kanonkulan träffade. En del saker i den här videon. Men mycket av det här bygger på saker som vi gick igenom innan. De nya sakerna är on collision enter och destroy. Och hur man använder det. Men också att nu när vi instantiatar så sparar vi det som vi instantiatar. Och sen är också den här raden ny. Get component rigid body add force. Och det händer mycket på den raden, det håller jag med om. Men de sakerna som händer är att vi använder variablen, vi hämtar komponenten rigid body som vi har arbetat med tidigare och vi använder någonting som man kan använda på rigid bodies, i det här fallet då någonting som heter add force, för att lägga på en kraft på den nya kulan som vi har skapat. Och allt det här sker först när vi trycker på tangenten space. Det var allt för denna uppgiften. Den bygger på mycket av det som jag har gått igenom innan, men det är en del nya saker. Fråga mig om ni behöver hjälp. Tack så mycket. Hej då.